Välkommen till Nya Radio City. Ja, är det Radio Citys lyssnarlinje? Nej, det är det inte. Jag skulle bara vilja framför en kort. Jag tycker att radiostationen är väldigt bra. Det var kul. Alltså, ja, jag tycker den är väldigt bra. Sen vi har suttit några stycken här och lyssnat. Men en grej som jag tycker är ganska oklar. Ja. Det är liksom vilken frekvens ni ja, sänder på. Va? Så okay. Det har dykt upp massor med förslag. 107,1 ja, och 106,3. Vad sa du? 105,9. Jaha, det är 105,9. Ja. Skulle man inte kunna tänka sig att ni skulle kunna gå in lite grann ibland i sändningarna och säga typ så här, det här är Nya Radio City 105,9, så man vet det liksom. Precis. Men det är ett jättebra förslag. Men ring så att säga till lyssnarlinjen, för att där sammanställer de allting. Jag sitter bara här i receptionen. Så att, ja. Men ring och säg precis det du har sagt. Det tycker jag är jättebra. Men du, det borde ju inte vara omöjligt att man säger det, tycker nej, jag. Gud, inte det är sådär, jättebra va? Tips. Nej. Ja. De säger för sig, du lyssnar på Nya Radio City 105,9, men det kanske inte tillräckligt ofta. Jag har aldrig hört någon gång. Alltså. Jag lyssnar nästan jämt. Alltså. Ja. Ja, men ring in och säg det, var jättebra ja, tips. Då ska jag göra det. Ring det. Lite på en gång. Tack så bra. Tack själv. Hej.